Hej och välkommen till Salgados som vi ska måla idag. Det är en stor sjö som ligger mellan Albufeira och Almanzao de Pera. Här finns det en mycket vass och palmer och sjöfågel, och längre bort här så finns det en flock flamingos, men de syns knappt härifrån där vi sitter. Här ligger Almanzao de Pera långt i bakgrunden här och en massa sanddyner, och precis över grundkanten här så ligger en härlig sandstrand och havet som är där borta. Det är lite muligt idag, men det kommer nog bli en solig bild ändå, tror jag. Det här är motivet som vi ska måla, är den där trädet där borta och husen i bakgrunden, lite palmer och lite vatten och vass och sånt där. Så jag börjar skissa lite grann. Och jag börjar med att rita dit det här trädet som jag tycker som jag tänkte vara huvudpunkten i min bild då. Passerar nere till höger i bilden då. Och där ser ni, det speglar sig i vattnet hitanför, det kan bli väldigt fint. Liten vasskant har vi bort där, ritar inte så noggrant. Det är bäst att markera vart man får grejerna så att säga. Bakom det här trädet är ju en golfbana och det är väldigt ljus gräs där, så det tänkte jag faktiskt lämna så. Vasskanten har vi där nere också, den blir lite speciell, den speglas lite grann i vattnet. Det är lite palmer på högersidan där. Och sen har vi en litet träd till lite längre bort. Det tänkte jag göra lite mindre än det där första trädet jag gör. De är lite lika stora på bilden här, men jag tror det är dumt att få precis likadana träd, utan man försöker göra det andra lite mindre och mörkare. Sen har vi då bergen, jag tänker överdriva dem lite grann, göra det lite högre på högersidan. Där har vi ett hus. Det försöker jag rita dit och försöker lämna det vitt när jag målar sen då. Och jag låter även vänstersidan gå upp lite grann så man inte blir så här lite platt och tråkigt bara. Så den varierar höjderna lite mer än vad de finns i verkligheten, så blir det trevligare bild. Till vänstersidan har vi också palmer. Palmerna försöker jag göra lite olika höga, lutar dem lite olika håll så det inte blir lika. Sen har vi då en liten vass rugg i vattnet här då, så man får lite en känsla av att det är lite vass i vattnet där då. Och jag har även en på vänstersidan här, får se om jag kommer att måla den. Tveksam om den behöver vara där. Risk att det grötar ihop sig för mycket. Ja, då ska vi börja måla. Och jag tänkte börja med himlen. Jag tar koboltblå, blandar ihop det och lägger ett kraftigt där uppe. Det brukar ju fejda bort lite grann och bli väldigt ljusare, så att det nästan som man får ta i ännu mer längst upp där. Himlen är ju lite mulen där, så att det är lite små dis på himlen där också, så att vi får se hur det blir. Som ni ser så har jag staffliet också i skugga. Jag sitter och målar lite, jag tittar med staffliet i en riktning och målar i den andra riktningen, just för att det ska vara skugga på pappret. Det är väldigt viktigt när man sitter ute och målar att man inte har solen på pappret. Dels så torkar det väldigt snabbt, allt för snabbt. Och sen blir man väldigt bländad. Man kommer göra en väldigt mörk bild. När man kommer hem och tittar på den, sen kommer man säga, oj vad mörkt allting blev. Och det vill man inte göra. Jag blandar lite råt som jag har. En lilaaktig färg. Även alizarin kan man använda. Och så att jag får en liten annan variation på färgen när jag målar allt, eftersom jag målar ner. Jag tar även och målar runt huset som jag har tänkt där. Det har jag ritat en liten fyrkant. Så att jag lämnar det vitt helt enkelt. Ni ser jag lämnar lite vita fläckar med flit här då, så jag ska få lite moln. Och då går jag på med lite vatten efteråt i de där fläckarna och får så de sprider sig och blir lite ljusare punkter där då. Här i huset lämnar det vitt. Och mest mycket vatten på slutet där, för jag vill att himlen ska faktiskt bli ljusare när den kommer ner så. Och jag målar över skogskanten så att säga. Jag målar hela vägen ner så här, för den där skogskanten kan jag måla ovanpå. Så jag lämnar inte vitt mot den, för då får jag en vit kant mot skogen där. Här tar jag lite fuktigt vatten, lite vatten bara helt enkelt, och lägger i de här vita fläckarna jag har. Så kommer de expandera och blomma lite grann, så att jag får lite mer så att säga molnkänsla där uppe då.
får man inte göra för mycket, utan här får man bara låta det göra lite grann och så får man låta det vara och se vad som händer. Och här tar jag och använder lite ljusockra sen. Den här färgen som jag målar himlen har ju blivit lite lila. Jag har ju blandat lite rött i den. Och då kan jag gå på med lite ljusockra, och när de nu blandar sig med varandra så får jag ingen grön färg, utan det blir en liten gråare färg så att säga. Jag tar lite kraftigare ljusockra ju längre ner jag kommer. Här bakom trädet som ni ser, där är ju gräsmattorna väldigt ljusa och gröna, och där tänkte jag lämna väldigt ljust. Så jag lägger väldigt tunt just där, så det kommer få en belysning där då. Sen på sidorna kan jag ta lite kraftigare med ljusockra. Och bakom palmerna kan jag också ha lite kraftigare, så jag får lite skillnad på färg, som inte målar med samma färg över hela. Om ni tittar på molnen här så ser ni nu hur det lilla vattnet där har flyttit ut och det har bildats små moln så att säga på himlen där. På vänstersidan tänkte jag lite blåare färg, lite kraftigare färg. Så det får en lite mer kallare sida där borta på den sidan. Så får lite differens. Och nu ser ni att när jag blandar blått och ljus också så får jag väldigt fina gröna färger. Här är lilla kanten mot vattnet som kommer där. Det är väldigt fint när man lägger en liten färg bredvid en färg som håller på, eller som är fortfarande fuktig. Så då flyter de ihop, det kan bli väldigt fint. Så man inte blandar allting färdig färg och lägger dit, utan man låter det blanda sig lite på pappret sådär. Det kan bli väldigt fint. Nu tänkte jag måla vattnet. Och jag använder då en liten ultramarinblått med lite alizarin. Lägger lite ljus då precis framför den här ljusa fläcken på gräset där då. Och tar lite mörkare på sidorna där mot palmerna till då. Lägger även in lite längs strandkanten så det får rinna ner och flytta ner. Och den här palmen speglas ju där, eller trädet speglas ju i vattnet där. Så att det ska lägga dit det nu medan det är fortfarande fuktigt här. Den här vassruggen tänkte jag då lämnar jag helt enkelt lite vitt just där den ska vara. Så kan jag få lite hjälp att måla den sen. Jag blandar lite kraftigare färg allt eftersom jag kommer ner här. Så jag får lite djup i vattnet så jag inte målar med samma blåa färg hela tiden. Nu blandar jag till en lite mer ultramarin, mer pigment i färgen. Allt eftersom jag kommer ner här. Och längst ner så lägger jag riktigt kraftigt med färg där. Nu är det fortfarande blött där, så kan jag lägga i en längs strandkanten här och som får flytta ner lite grann i det här jag nyss målat då, lite försiktigt. Då får jag automatiskt lite luddiga kanter på det hela. Här ligger då speglingen från det här trädet som jag inte har målat än. Här är risk att man gör för mycket när man gör det här, för man ser ju inte hur det blir just när man har gjort det. Så det är nog dags att sluta nu med speglingen där då. Palmerna speglas ju också i vatten, så jag lägger dit lite mörkt vid dem också. På den här sidan har vi också lite palmer som kommer att spegla sig i vattnet, så man lägger lite mörkt där precis innan det hinner torka. Det brukar, som för färgen brukar ju tendens att försvinna, så att man får gärna överdriva lite grann kontrasterna när man målar, så att det är, annars bleknar allting och blir ungefär samma färg. Jag tror det är dags att låta det här torka nu, och då eftersom jag sitter här i solen så behöver jag bara vika upp stafflit lite grann med en
upp mot solen, vinklar den dit. Så får den stå så där en stund och torka. Sådär, nu tror jag det har torkat. Känner på pappret och hör man vilket ljud det är. Då kan man känna hur torrt det är så att säga. Det är viktigt att det är torrt så det inte börjar flyta ut ännu. Det jag gör nu är att jag testar vilken färg jag ska ha. En del testar på ett papper men jag brukar vilja testa på det jag ska måla helt enkelt. Och jag tycker den där blir lite för blå så jag tar och blandar lite koboltturkos som jag har i den blåa så jag får en lite mer blågrön ton på det hela. Jag har också bytt penseln ut till lite mindre eftersom jag ska ha lite mer detaljer. Nu är ju skogskanten här så är det viktigt att man varierar sig på ett härligt sätt. Vissa, ibland lite större träd, lite vassare ställen på vissa ställen så man får lite variation så det inte blir bara lika hela vägen för det brukar se lite dött ut. Jag lägger små pilar bakom huset här då, små träd som sticker upp. Kan bli rätt fint. Och dessutom ringa in trädet så det syns lite tydligare på så sätt. Huset är ju viktigt att man inte gör runda hörn på huset. Det är ju lätt att man lämnar den där och bara är lite slarvigt runt omkring. Det är ju viktigt att man markerar husets hörn, i alla fall på några av hörnen på huset. Så att man får dit formen. Jag tar lite orange och lägger i samtidigt så det får flyta in i det gröna. För det är inga skarpa gränser på det utan det får faktiskt sitta ihop med resten här. Det är en liten skugga där på huset som man kan se. Fortsätter med den här skogskanten ner över här. Lägger i något högre träd på vissa ställen. Jag lägger lite mörkare under huset så det hamnar lite bättre på plats. Här är ju lätt att bli lurad av att när man har en yta som man har målat för någon minut sedan och så går man dit med en ny färg och då är den ju väldigt blöt och ser mycket mörkare ut. Och sen efter någon minut senare så har den också torkat och blivit ungefär samma nyans som tidigare. Så att när man målar i och vill ha en lite mörkare fläck så får man verkligen ta i med mycket, mycket pigment. Jag tar en lite ljusocker eller börnsenna i färgen när jag kommer längre ner så jag får en liten grönare ton allt eftersom jag kommer närmare och närmare.
Det här trädet som jag har där är min lite huvudfigur. Och då tar jag väldigt varm färg. Jag tar lite ljusockra med lite blått i, så får jag en väldigt varm och gul färg. Jag målar inte trädet samma färg, utan jag lägger i lite grönt på skuggsidan av trädet, så jag får lite volym på det här trädet nu. Hoppas att det ska sticka ut mot allt det andra som finns i bilden där. Jag lägger i det här trädet som jag har lite längre bort också, men det gör jag mörkare. Det ska inte synas lika mycket, hade jag tänkt. Det är viktigt att bevara då den här ljusa bakom trädet här. Så det är lätt att man går in och målar med samma gröna färg där också. Då blir det väldigt platt och tråkigt och då kommer man inte se det här trädet. Här måste jag gå och klicka i ännu mörkare färg, för den har försvunnit där. Stammen är väldigt tunn, gör den inte för tjock. Det är lätt att man gör för kraftiga stammar när man gör träden där. En skugga, väldigt platt skugga under träden. Här borta tror jag det finns flera stammar, så det gör lite väldigt tunn platt skugga ska det vara. Man ser ju faktiskt skuggan väldigt mycket från sidan och då blir den platt. Det är en annan sak om man hade suttit i ett flygplan, då hade det blivit en rund skugga. Ska se om de här palmerna ska vi göra på högersidan där nu. Där är det lite blandat, lite palm och vass och allt möjligt. Men man kan faktiskt få till lite palmer direkt, det där lite roligare. Och de är ju lite spretiga upp till och så lite stammar åt olika håll. Bra med lite vass och knöliga och vassa saker där på sidan som kontrast mot det här lite mjukare som vi har målat tidigare. Jag blandar också lite grönt och lite brunt och lite olika färger på de här som inte blir så enfärgade. Stammarna gör jag smala, olika lutning, olika tjocklek. Och inte blir likadana pinnar bredvid varandra så det ser ut som ett staket. Det gäller att variera sig lite grann där. Samtidigt kan jag lägga på den här vassruggen som finns där och ner mot vattnet. Det är ju en liten kant mot vattnet där som vi får göra. Och den varierar jag precis som jag gjort tidigare. Varierar lite med färgerna. Lite grönt, lite burnt sienna, så jag får lite mörkare. Kanske lite blåare på vissa ställen också. Några små vasstrån kan man faktiskt göra också. Inte många, men ett par stycken så att man hjälper till den här synen att det ser ut som vass.
Vi har en liten vassrugg ute i sjön där. Och vassen kan man ju inte göra allting som finns i vass. Det är ju hur mycket som helst, mycket strån som helst. Men man kan göra lite små strån och variera dem i storlek, variera dem i tjocklek, variera dem lite färg, göra dem lite mörkare ner till. Så man hela tiden inte gör pinnar likadana hela vägen. Ofta gör man för mycket när man ska göra en sån här grej, att man sitter och pillar på det för länge. Utan det oftast blir det bästa det första man har gjort. Lite fuktig pensel i nederkanten där, så får vi en liten mjukare kant mot vattnet. Här kan man också ta lite ännu kraftigare färg och lägga precis i nederkanten på vassen där, så att den verkligen hamnar i vattnet. Den här vänstra berget har vi här. Då kör jag också med en liten blå-grön ton på den. Och försöker gå ner och möta den här gamla linjen som jag målade tidigare. Jag kan ju gnida lite grann så att de möts, så att säga, inte blir en kant där. Några enstaka högre träd kan jag ju stoppa in på lite olika ställen där. Jag tar en blåare färg lite kraftigare när jag kommer ner över. Så att det varierar hela tiden. Sen vill jag att de här palmerna som ska vara där, att de får ändå en liten ljus yta bakom sig så att de sticker ut lite grann mot bakgrunden där. De här palmerna igen är ju en rad med palmer där. Jag tänker göra dem, börja med kronorna, varierar med olika penselsträck, lägger i lite mörkare färg på vissa ställen, varierar färgerna lite, och som sagt var någon palm lite högre, kanske lite spretigare. Jag låter dem nästan försvinna in i det som är bortanför där lite grann. Så kommer vi till stammarna och då drar jag snabbt med penseln lite skimra som det heter. Varierar dem både i tjocklek och längd och lutning, och så att det inte blir den där. Det där ser lite väl. Börja nerifrån och dra upp, och så får man dem tunnare längre upp också. Så får man lite mer liv i linjen som inte gör exakt samma tjocklek hela vägen också. Det ligger då en vassrugga hitan för dem där, så att man ser ju inte när de ligger på marken där också. Den gör lite mörkare.
varierar väl lite grann, men ligger en liten ännu mörkare färg ovanpå här närmare vattnet. Så jag får lite mer buskage och vass känsla av det hela där då. Och den här försöker jag också variera med väldigt mycket så att den är lite vass på vissa ställen. Sen lägger jag lite kraftigare färg, lite fuktig pensel utanför där så jag får liten spegling i vattnet där då. Men nu börjar det bli färdigt. Det behövs mer, så här ska det inte behöva vara.